Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Just. Och jag ska köra lite med Wolfgang. Som ni ser så har han en sjua. Och det har jag med. Hade du det i förra videon? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Alltså. Och jag har en. Jag har också då samma sjua. Man kör inte med den. För att, ja. Nej, för jag kör med mina premiumbrallor. Ja, han har köpt för pengar. Och det bryr sig alla om, alltså. Mm. Good luck your ever tree. Mhm. Men lol. Ja, nu. Mm. Ha upp skrevan och så. Ni hänger med i så. Såg du vilken knuff jag fick? Ja, Dracula. Jag kör inte på samma som han bara för att jag tycker att den här tanken är mycket bättre. För han laddar typ på sig. Dra... IS-2, han bara... Ja, men han går ju. Han lämnar oss. Dracula, vad snabbt han är. Jag tror han kör 40 för nedförsbacka. Nej, 40. Nedförsbacka, ja. Men vet du, jag fick en knupp av han och då körde jag 40. Jag körde 60. Jag körde precis, ja, nu kör jag Rocky 60 då, men... Jag kör 60. Åh, helvete, vilken jävla spin. Min ska inte bara typ köra i 50. Jag vet, min man. Åh, jag visste att det var de som tänkte köra såna. Vilken jävla spin. Och vet du vad jag gör då? Jag åker rakt in i en sten. Ferdinand missar mig precis. De gick! Ja, Ferdinand siktar på mig. Och jävla en Dracula. Pung! Nu har det kommit en Dracula bakom oss. Nej, han lagar sitt grej. Nej, han kom här. Jag håller på att skjuta. Bakom mig. Ja, bakom dig. Men inte bakom mig. Aj! Fernando sjö. Men jävla... Ferdinand. Ja, Ferdinand. Balakbar. Det där när jag får den där Draculan. Jag bara... Aj! Att jag inte dog! Jag hade varit död idag. Om jag inte haft ett bra team. Jag räddade någon dig. Nej. Om jag inte hade haft så mycket liv hade jag bara haft 100 kvar och inte kunnat göra ett skit. Utan att döda en! Döda honom också för mig. För dig? Mm. Jag gör bara som du brukar göra. Och så bara Ike. Åh, tackar! Han håller precis på att skjuta mig. Eller Dracula. Och jävlar, jag var en till där. Mm, jag är one shot kill. Jag är typ. Också one shot kill för Isol. Jävlar, nu är jag... Nej, jag är one shot kill för Spick också. Det är lugnt. Liksom. Jaha, är han där? Jag åker runt ett jävla hus. För att bara... Alla bara... Okej, okay, jag tog in på honom. Det är Ronda. Jag vet att jag fick 2 kills. Nu fick jag 3 kills. Nej. Nej. Nu fick 6 då. Mm. Oj, jämrans. Jag fick 186 000 kronor. Oj, vi spelar in. Glömde du det? Ja. Visa dina tanks då. Mm. Då har jag då köpt den här som vi körde med nyss. 100 000 om guld. Sen har jag köpt den här. Femman. Och den här. Sexan. Och den här åttan. Och en sista tank som är en sjupa. Den här.
jag tycker ändå att jag kör med den här tanken bara för videons skull. Kul då. Fast nu är jag bästa kanonen så det kommer att gå mycket bättre för mig än för Alvin. Tack för den du. Varsågod. Visst är han en bra videospelare? I could this happen to me. Men han hatar den här tanken, det är därför jag kör med den. Han börjar gilla nu. Gillat den? Mm, jag börjar. Alltså när jag skulle få den så var jag helt bara åh, jag kommer få spik, spik, jag älskar spik, jag vill ha spik. Spik är ett fullt ord. På engelska? Mm. Om jag skriver till exempel, kolla, nu skriver jag spik. Jag lovar, jag skrev inte där ett ord. Ja, han skrev spik. Du kan väl visa. Va? Så att de ser. Jaha, skit här då. Pang. Jambrans. Spick. Han blev one shot. Där. Vem? Någon. Hela samtidigt 25. Av covid-2. Konstigt. MT25. Oh, jävla gött. MT25 hatar jag. SOS, covid-2. Jag skrev för en del. Oj, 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 han är död. Och den covid-2 där borta. Åh, oh, vad jag drar därifrån. Åh, oh, herre! Och inte dit. Säg det nu, ja. Det var ju bra timing. Jävligt bra timing, alltså. Åh, oh, jävlar, jävlar! Ja, just det. Åh, oh, hej! De missar mig! Again. Döda han, han har one shot. Oj. Oj, IS-1 är kvart nu. IS-2? Mm. Ja. Han är också på bra. IS-2 kan vi se. Han har one shot för dig. Okej. Okay. Åh, oh, jävlar! Åh, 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 åh! Kommer den bakom mig? Mm. Ja. Och jämlans. Och inte för aha. Vad tror du jag sa till dig? Varför jag skulle du... Jag trodde du var T29 som åkte fram mot IS2. Jag tänkte, är du dum på riktigt? Jag åkte förbi den där istället. Som att du sa vad du sa. Jag försöker ju inte svära lika mycket som jag gjort förut. Du bara, oh. Såg du när jag tog den där kinen? Ja, den där jävla draken, han körde rätt in i mig och dödade mig. Nej, han bara, I could this happen to me. Ja, vi kommer förlora. Nej. Jo. Har du fullt liv? Nej. Jag tar drakulan i läxan, jag ska titta mina. Och är skott här bara pang pang och så i fan och dreglar på min trotsplatta. Öka. Det gör det vis du bara. Och så pang. Jag missar. Missar helvete. Helvete. Nu är jag död. Alakbar! Alakbar! Mm. Okej, okay, om jag sa fel. Så säger man så här. Alakbar! Så säger man. Abbe? Nej. Vad är det? Förlorar du 100 000 nu eller? Nej. Ja, vad kul. Ja. Drägg, vad fan är min... Det gör jag inte. Det är bara nej, du bara slipar med chips. Du bara... Ser en dräggler över den? Jag är säker. Du bara... Alltså... För att den är så fin och så dricker du lite cola för att bara... Okej, tur att de inte har brann. Häng med mig och IS3. IS6 nu. Och vad var du? Eller piercing. Pensionär. Pensionär. Jag tror att pensionären är bättre.
go for it, John. Mm. These nuts. Du, ge dig. Och retas med mig. Du är inga nöjd. Kanske en bättre tank men en dålig spelare. Mm. Okej. Okay. Det går väl då? Nej! Ta byrån nu. Panther 2. Mm. Bra. Jag kommer. Om det är lite väl svårt. Att mata. Jag vet inte om vi kan spela in det. Men kanske. Det kommer inte vara så jävla bra filmat då. Men imorgon kanske. Vi kan spela Rocket League. Ja. Det blir kanske inte lika, men det blir ju bra bild för vi vet hur man ställer in den här köpsplattan så de har ett bord. Blink, blink nu. Så länge du har ett bord där borta så går det jävligt bra. Okej, du är död. Tror jag står sniper på dem då. Pang! Aj. Jag studsade det första jag gjorde. Det första jag gjorde var att få 50... en liv. Åh, där dog jag! Jag lever. Jag dog. Det går ju fort. Så kör vi med KV2-1. Men det är snart. Slut så på videon så är... blink, blink. Ja då. Vad ska vi göra? Vad har allt för den här videon då? Titta, jag har fått nason. Mm, jag har fått en ny. Åh! Oh my god! Det sista. Va? Hej då, det här var allt för vår video. Hej då!